Vissa länder sparar för mycket. Andra länder lånar för mycket. Men hur ska ett gruppterapimöte vid Genèvesjön kunna lösa det problemet? Dessutom verkar oljan börja flöda igen innan midsommar. Du lyssnar på Världsekonomin. Ja, Claes, vi måste ju börja på det uppenbara ämnet. Att du har haft rätt, verkar det som. Du tänker på... Sa hon förvånat. Ja. Är det inte det vi håller på med här? Att ha rätt? Att ha rätt. Nej, men jag ska säga, du har inte haft så här rätt sedan förra året. Okej. Du har ju suttit de senaste 6-7 veckorna i den här podden och med ovanlig så här, säkerhet ändå. Jag vet inte, du gillar ju att vara lite så här å ena sidan och andra sidan, men du har verkligen slagit fast att Hormuzsundet, där 1/5 av världens olja har suttit fast nu så länge så att jag inte ens minns, men sen början av året kommer att öppnas igen innan midsommar. Så här har det låtit när du har sagt det. Ska vi säga före midsommar så har vi liksom... Det var väldigt konkret för att komma från dig, Claes. Ja, du föredömligt tydlig. Och nu ser det ut som att, eller det är ett avtal som innebär att den nuvarande vapenvilan förlängs med 60 dagar. Hormuzsundet, som då i princip har varit stängt sedan februari, kommer att börja öppnas upp gradvis. Marknaden är väldigt glad för det här. Och när ska det här avtalet gå i kraft? På midsommar. Ja, timing is everything. Hur visste du det här? Det visste jag ju inte, men man kan väl säga att det har ju varit ganska länge rätt tydligt att USA kan tänka sig att gå med på mycket för att tillmötesgå Iran när det gäller ett avtal. För att Trump inte minst har varit pressad och mer pressad ju längre tiden går, för att då innebär det att bristen på olja ökar och priset även för amerikaner stiger och tiden till mellanårsvalet minskar och populariteten för Trump själv går ner. Så att på det sättet kan man säga att det skulle bli ett avtal förr eller senare. Ja, då ska man ju tänka sig att Iran inte vill ha ett avtal, och det har väl egentligen snarare varit en fråga om att de vill ha så bra deal som möjligt. Och nu vet vi inte riktigt vad den här dealen kommer att innebära, och det är ju inte ett fredsavtal utan det är ju faktiskt en förlängd vapenvila, ska vi ju säga. Ja. Men ändå med ett öppnande av sundet, och sen kommer man ju förhandla mycket svåra frågor framöver. Massor med osäkerhet kvar naturligtvis. Men jag tror att det som jag och kanske de flesta andra, möjligtvis i alla fall oljemarknaden, tagit fasta på, det är ju den här tydligheten från USA. Man vill ha ett avtal, man vill inte öppna kampanjen igen och starta ett nytt eller fortsätta militärkonflikten. Så att på det sättet så är bara frågan... Ja, men jag är misstänksam. Ja, du tror att jag har några insider här? Ja, jag tror det faktiskt. Varför midsommar? Du har också hela tiden sagt, jag har inte suttit och lyssnat på dig här varje vecka. Du har inte sagt fredsavtal, du har sagt öppnande av sundet och du har väldigt tydligt sagt midsommar. Nu är det precis det som händer. Antingen har du någon källa i bakfickan som är väldigt bra, eller så jag vet inte, kan du börja läsa så här linjerna i min hand och se om jag kommer att gifta mig med mannen i mitt liv? Och också, det var ett par örhängen. Jag tappade bort ett sådär örhänge för 6 månader sedan någonstans i mitt hus. Om du kan liksom tala om vi kan ta ett specialavsnitt. För mig var jag eventuellt kan hitta det. Det var såna här fina Swarovski-örhängen. Jag var väldigt ledsen över det. Men jag känner, jag har en känsla. Jag har en känsla att jag kommer hitta det nästa midsommar. Alltså, så här, man kan säga att tiden är ju definitivt en faktor, och då är ju liksom ett halvårsskifte som ju är ganska nära midsommar en sån punkt. Sen har ju Trumps födelsedag, han vill ju egentligen ha en deal redan i söndags på hans 80-årsdag. Och här ska man ju ge iranier, men de vill ju tydligt förnedra USA. Så länge som möjligt vill de hålla ut för att få en bra deal, men också visa att det är de som bestämmer och så att säga förnedra USA. Man kan ju påminna sig om, för de som inte var med då, efter den iranska revolutionen, det är egentligen då som brytningen mellan Iran och USA påbörjades i samband med gisslandramat. Vilka år pratar vi nu? Så revolutionen är 79. Gisslandramat tog slut då, du får rätta mig, men det tog väl slut i början på 81. Och exakt tidpunkt för det avslutet var ju
efter att Jimmy Carter hade lämnat över nycklarna till Vita huset till Ronald Reagan. Så man väntade liksom till den ceremonin var slut. Alla satt och tittade. Men de är ju överens nu. Ska de inte släppa gisslan? Då ville man att det ska inte bli Jimmy Carter, inte under hans watch. Så att de är ju, det var, kan man säga, på det sättet kanske inte så oväntat att det inte var på Trumps 80-årsdag. De är förutsägbart småaktiga med sådana saker. Ja, det är viktigt att de får visa vem som är herre på täppan så att säga. Och de är ju inte lika pressade som USA när det gäller tiden. De har ju naturligtvis också stora problem på hemmaplan, inte minst ekonomin. Så de har ju inte heller råd med att den här konflikten drar ut på tiden hur länge som helst. Men med allt detta sagt, det är ju inte fred. Regimen är fortfarande håller i spakarna. Det här är ju inte ett Iran som världen kommer vara bekväm med, och framförallt inte Israel. Det var ju också en sån. Absolut. Israel-Libanon-konflikten är ju bara on hold, kan man säga. Så att det är massor med saker som kan gå snett. Definitivt. Jag vill hålla fast vid... Ja, precis. Men just när det gäller marknaden, som du ibland kallar cynisk, den har ju ögonen på oljetrafiken framförallt. Inte huruvida det här är en geopolitisk osäkerhet, för det kommer det vara. Men det känns ju som att den här väldigt stora geopolitiska osäkerheten som har avslöjats runt just det sund där en 50% av världens olja flödar ut kan vara av viss marknadspåverkan även framöver. Ja, Iran har ju visat att de kan stänga sundet till de har leverage på ett sätt som de inte haft tidigare. Ja, och de kunde stänga sundet med hjälp av billiga drönare. De behövde inte genomföra någon stor blockad, vilket verkar ha varit antagandet sedan tidigare. Så det var mycket, tror vi har sagt det förr, men det var mycket, kostnaden för att stänga världens viktigaste oljesund var otroligt mycket lägre än vad någon räknade med innan, och den beräkningen ligger ju kvar. Alla vet ju att Iran kan stänga det här. Fortfarande hålla fast vid frågan hur du kunde veta det här. Jag släpper inte det riktigt än. För jag tänker på förra gången du hade rätt, som var förra året. Vad hade jag rätt idag? Nej, men då hade du rätt. Det var efter Liberation Day där du slog fast igen väldigt tydligt i den här podden. Så här lät det då. En sån här rörelse som vi har under det senaste dygnet, i det här läget, så är det nog antingen måste Trump säga något eller Powell säga något. Och det är nog inom 24 timmar någon av dem måste ut. Jag tycker nog det. Du slår fast här väldigt tydligt att Trump kommer att backa på de här väldigt höga tullarna. Men det förstod jag bättre, för att då hade du suttit och tittat på, som du alltid gör, på obligationsmarknadskurvorna och hade sett, liksom, det var väl den här 30-åriga räntan på amerikanska statspapper på 30 år, alltså förtroendet för USAs ekonomi på längre sikt, och de var väl uppe mot 5 där, och det var väldigt snabb rörelse, och då kunde jag liksom följa med i din bedömning, för det var så här, de måste backa för att Bessent, alltså amerikanska finansministern, kan inte leva med den här typen av obligationsräntor och vad det innebär för amerikansk ekonomi och amerikansk status i världen. Så det fanns en logik. Den här gången när du har haft rätt igen, känns det mycket mer random. Midsommar. Ja, men jag tycker att logiken är ju där. Har du sett det här i obligationskurvan igen? Nej, men det är ju det att det syns ju snarare. Vi fick amerikanska inflationssiffror förra veckan som ju tickar upp. Det är nu den högsta inflationsnivån sen 2023. Alltså då var det ju en inflationskris i USA som i andra länder. Och nu är man ju återigen där att amerikanska lönetillväxten i reala termer, alltså löner minus inflation, är negativ. Det är jobbigt för amerikanska konsumenter. Så det är ju på det sättet också här en tid som arbetar emot Vita huset. Jo visst, men också svårare att kontrollera. Alltså när det gällde tullarna förra året, det går ju bara att backa. Det var ju en lagstiftning som man tryckte igenom som man kan backa från. Det är svårare att ta ut ur Mellanöstern, som vi har sagt ett par gånger. Ja, och än är man ju faktiskt inte helt ute. Man är verkligen inte ute. Så att glada marknader just nu när vi spelar in det här. Det ser ut som Claes hade rätt om det här. Men det är framöver fortsatt osäkerhet. Det här kommer ju påverka oljemarknaden väldigt länge. Det kommer det göra, absolut. Det är inte så att det är normalisering i den bemärkelsen. Vi har ju pratat om hur mycket lager har fallit under den här perioden. Man har ju motverkat bristen på olja, bristen på transport genom sundet från Persiska viken genom att dra ner på lager. De ska rimligtvis byggas upp igen, så det kommer ju finnas en efterfrågan därifrån. Mängder med osäkerhet, men
det är ju trots allt en viktig pusselbit nu som förhoppningsvis läggs till pusslet. Du nämner inflationssiffrorna. Vi hade ju förra veckan en väldigt väntad höjning av den europeiska centralbanken av räntan som ändå en effekt av, eller en reaktion på den europeiska prisutvecklingen. En direkt koppling till Mellanöstern kan man säga. Direkt koppling till Mellanöstern. I USA, den amerikanska centralbanken har ett annat mandat. De ska inte bara tänka på inflationen utan även på arbetslösheten. Du säger att anledningen till att det här avtalet nu finns på, eller förhoppningsvis på plats på fredag, har delvis att göra med hur den amerikanska inflationen har utvecklats. De här störningarna av oljan kommer att fortsätta påverka oljepriset. Vad kan man då tänka sig för inflationen i USA framöver? Ja, om det här går vägen så kan oljepriset fortsätta falla. Sannolikt, för även om marknaden nu förbereder sig på att det kommer bli så här så är det ju inte 100% säkert. Så det kanske finns lite nedsida fortsatt på oljepriset. Och det då smittar ju av sig på bensinpriser. Och då är kopplingen ganska tajt i USA eftersom det är låga skatter på bensin, så blir det stort genomslag av råoljeprisfall som uppgång. Så då får vi ju så bensinuppgången i USA har varit kraftigare än i Europa. Precis, och då kommer det också innebära kraftigare fall så småningom, men inte tillbaka till de nivåer som rådde i början på året, ska man ju säga då. Så att det kommer ju kanske inte vara så att alltså det som var Trumps beskrivning av det här kriget från början, och det var ju många olika beskrivningar, men en av dem var ju att det här är lite av en omväg till ett lägre oljepris. Och det är svårt att se att det kommer materialiseras före mellanårsvalet, utan att oljepriset kommer att vara högre hela året än det var före kriget. Det är rimligt. Och de väldigt stora effekter som vi har sett av den här krisen, inte minst i Asien. Jag hade en kompis som var åt lunch hemma hos mig häromdagen, och han hade precis varit på bröllopsresa i Borneo och beskrev att de liksom inte kunde köra till ställen som de ville köra till på sin bröllopsresa, han och hans fru, för att det fanns inte bensin. Nej, men det är ju det som har varit tydligast i Asien. Alltså, ransonering eller faktiskt brist. Som man inte ska glömma bort, att det här är inte bara en priseffekt på olja utan också en brist på olja. Det är det som ger priseffekten. Och eftersom Persiska viken, oljan framförallt skeppas österut snarare än västerut till Europa, så det är där bristen har synts tydligast. Och det kommer ta lång tid innan det. Ja, men det är tillbaka till att saker och ting, för att de ska normaliseras så måste ju de lager som neddragna byggas upp igen och sådär. Så att full normalisering kanske i bästa fall i början på nästa år. Ja, långa rörelser här. Vi går vidare. Det här har ju handlat om att få ut olja ur sundet. Just nu pågår här i Europa, precis när vi spelar in det här, en kamp för att hålla kvar någonting. Och då tänker jag på, det handlar om att hålla kvar Donald Trump på G7-mötet som pågår den här veckan. För det här har varit en diplomatisk grej, kan man läsa i Financial Times, att det är liksom viktigt för européerna. G7-mötet är ju ett möte med de 7 största avancerade ekonomierna. Och det hålls nu den här veckan i en fransk kurort vid Genèvesjön som du får uttala, Claes. Evian-les-Bains. Ja, nu stylar han. Claes har jobbat i köket på en restaurang i Paris, stämmer det? Faktiskt i matsalen. I matsalen, ja, för att lära sig franska. Det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan, men du uttalar det bättre än vad jag gör. Men där har man då velat... Det är Frankrike som är ordförande i G7 för tillfället, och det har varit så diplomatiskt viktigt att hålla kvar den amerikanska presidenten trots allt annat som kan locka honom. Och bland annat har han ju, precis som du nämner, fyllt 80, och då har man liksom flyttat G7-mötet en dag så att Trump kunde då vara med på sin eget födelsedagskalas som innehöll, vad säger man på svenska, någon slags brottningskampsport i burar. Säger man det på svenska, vad heter det då? Det är ju alltså den här wrestling-typen som... Ja, min son har bättre koll på det där än vad jag har. UFC. Ja, precis. Det var Trumps födelsedagskalas. Ultimate Fighting. Ultimate Fighting. Och det var i burar, tror jag. Jag har inte vågat googla på det här. Men, så då flyttade man G7-mötet så att han skulle då kunna ta sig till Europa och vara med på G7. Och sen har man också försökt locka honom med att det ska hållas...
väldigt pampig middag i Versailles då, för att han gillar ju What's not to like. What's not to like, absolut. Men det finns ju en agenda också för G7-mötet. Det är inte bara hålla kvar Trump. Man ska prata om något. De ska prata om något, en väldigt luddig agenda. De ska prata om allt från AI till Ukraina till Mellanöstern. Men den punkt som är inte ny på G7-agendan, men den som ändå det är tydligt att värdlandet Frankrike trycker på är det här med globala obalanser. Det som jag sa i min inledning. Det här är en gammal diskussion. Vissa länder konsumerar för mycket och andra sparar för mycket, och det här skapar obalanser i världsekonomin som brukar, inte alltid, men som brukar leda till finanskriser. Ja, det kan man ju säga i viss mån att det är klart, finanskrisen hade ju det inslaget. Finanskrisen 2008 och eurokrisen. Men jag tycker vi tar det från början. Ja. En global obalans, den klassiska som man brukar prata om och som de kommer att prata om på G7-mötet, är ju den mellan USA och Kina. Och det är ju... USA brukar ju också anklaga Tyskland inte minst för att tillhöra den kategorin. Absolut, och det ligger ju någonting i det. Så vad är det Kina gör för mycket av? De sparar för mycket. De sparar för mycket och de producerar för mycket varor som de säljer till resten av världen. Precis. Alla de här billiga kinesiska elbilarna som kommer ut. Precis, så att man kan ju säga att i hushållen då, egentligen är det hushållen generellt sett vi ska tänka på som då amerikanska hushåll som ju har ett ganska lågt sparande, men framförallt via staten då. Som, om man tänker på stat- och hushållssektor som samma sektor nästan. Alltså för man kan ju beskatta hushållen, då får ju de spara mer, då kommer staten... Eller då får de konsumera mindre och staten spara mer. Så att det är ju, kineserna gör det motsatta kan man säga. De sparar ju väldigt mycket. Har ju inte något utbyggt socialt skyddsnät, så de känner sig tvungna att spara mycket. Precis, den här kopplingen du beskriver i Kina är att eftersom du måste betala själv om du blir sjuk eller om du blir arbetslös eller så vidare. Och pensionssystem och sånt där avsaknad det. Så är du helt enkelt tvungen som kinesisk familj att hålla väldigt mycket i besparingar, medan i länder där sånt ligger mer på staten så behöver man inte ha de här jättestora summorna på sina bankkonton. Samtidigt som ju staten då ser till att man flyttar fram positioner inom industrin, man producerar väldigt mycket, det går inte att konsumera det på hemmaplan med den efterfrågan från hushållen, utan då skeppas det ut. Så Kina producerar väldigt mycket varor, men kinesiska, jag tar det här liksom från grunden för att det här är så begrepp som många svänger sig med, men det är ganska komplicerat. Det är komplicerat, absolut. Så att Kina är ett land, folk sparar väldigt mycket pengar och samtidigt producerar Kina väldigt mycket varor, och eftersom folk sparar väldigt mycket pengar så kan Kina själv inte köpa alla de varor som Kina producerar, och då flödar de här varorna ut i resten av världen, dit de får komma där man inte har satt upp tullar mot dem. Ja, och de får ju komma dit också, så att de flödar ju över världen nästan överallt. Lite mindre till USA kan man säga. Det finns ju en tullnivå där det inte blir värt att skicka dem. Absolut, så är det ju. Men USA är ju det motsatta då, helt enkelt. Och det är framförallt för att man har ett underskott i staten där man helt enkelt hela tiden behöver omvärldens köp av statsobligationer för att finansiera det. Och det gynnar ju amerikanska konsumenter som slipper betala mer i skatt, och som dessutom där räntorna hålls lägre än de annars skulle gjort, inklusive de räntor som hushållen betalar. Så att man får ju komma ihåg här att det är båda sidor som påverkar det här. Så man skulle kunna tänka sig att en del av den här obalansen skulle kunna rättas till av USA genom att de höjer inkomstskatter till exempel. Jag tar bara grunden i, alltså USA har en stor statsskuld, och sättet som länder finansierar sin statsskuld är att de säljer statsobligationer. De ger ut statsobligationer. Det är så länder lånar pengar. Så amerikanska statsobligationer flödar ut för att andra länder och alla köper amerikanska statsobligationer, vilket gör att USA kan ha ett stort underskott. Och sen vad du säger är väl det här grundläggande som i alla destruktiva relationer, it takes two, liksom, att de kinesiska överskotten är de amerikanska underskotten, och båda är beroende av varandra. Och det är här som G7 oroar sig för att vad som hände innan finanskrisen 2008, senast när man pratade väldigt mycket om det här, för man har pratat mycket om det här. Vice centralbankschefen i Frankrike uttryckte det här om månaden, jag tyckte det var lite roligt, att hela den här diskussionen är
För att det var så franskt uttryckt. Hela den här diskussionen är gammalt vin tappat på ny flaska. Ja. Snyggt är det här. Men det finns ju också ett intressant perspektiv här där ju den obalansen som, alltså så här, framförallt gäller det här Tyskland, inte Frankrike, att man har ju nu en delvis ny obalans där utrikeshandeln mellan Kina och Europa har tilltat kraftigt åt kinesisk fördel. Det vill säga de har ett överskott mot Europa som ju bygger mycket på att tyskarna inte lyckas skicka bilar till, eller sälja bilar till Kina som tidigare. Så Europa handlar ju här ett läge där man delvis är en, som USA skulle beskriva, syndare, det vill säga man beter sig som Kina, samtidigt som man drabbas av att Kina är som den som just nu då vinner, om man nu tycker överskott är målet. Vilket ju man inte behöver tycka, för att det betyder att hushållen inte får konsumera så mycket som man skulle kunna göra. Så som hushåll vill man ju snarare ha underskott än överskott. Men om man tänker så här långsiktigt strategiskt så verkar i alla fall kineserna vilja ha överskott snarare än underskott. Men det här är ett problem för att Europa har ju den här, och det är därför det blir lite nästan schizofrent, tänker jag. Man vill diskutera obalanser. Men man är ju man har ju en grundsyn på att vi ska ha mycket global handel, för det har ju gynnat Europa, inte minst Tyskland. Och Sverige inte minst då, vi är ju en liten öppen ekonomi som vi brukar beskriva det. Vi vill ju ha global handel som flödar. Men nu samtidigt så har man ju problem med att hantera kinesisk konkurrens. Och det är den här faran, eller den här rädslan från europeisk sida att det kommer komma in massa kinesiska, inte minst industrivaror och sånt som Europa har varit bra på. Det är inte bara en rädsla, utan det är ett faktum. Det händer. Så är det. Och de är subventionerade av staten och de kan säljas liksom billigare och de är dessutom ofta bättre, vågar man säga det, än liknande europeiska produkter, och de kommer komma in i Europa och då kommer det här döda till exempel europeisk bilindustri. Precis, att frågan är, ska Europa, man kan säga att industripolitik finns ju i alla länder, men den är ju mest uttalad i Kina som då subventionerar eller ser till med olika incitament, och att industrin har starka incitament. Sen är det ju de facto så att det är fortfarande industrin som gör grejerna, och de har ju flyttat fram sina positioner. USA vill ju också ha industripolitik. Man försöker ju med tullar och annat återskapa industrin. Medan Europa famlar lite grann i mörker, kan man säga. Man vet inte riktigt hur man ska hantera det här. Ska man börja med vi har ju tullar mot Kina, men ska de vara ännu högre? Det finns ju ganska kraftiga åsikter åt det hållet. Eller ska man hålla fast vid den öppna strategin som internationell handel, som kanske är mer EUs legacy? Nej, för jag skulle säga att det här inte bara är gammalt vin tappat på ny flaska, hela den här diskussionen. För att innan 2008 och finanskrisen, då fallet av investmentbanken Lehman Brothers som drog med sig hela världsekonomin, och vi har ju en hel del unga lyssnare som inte minns det här, men det var kris på riktigt. Det var absolut det var hemskt. Det var dramatiskt. Det var väldigt dramatiskt. Men då pratade man om globala obalanser i bemärkelsen att liksom de här obalanserna gjorde att hela världsekonomin på något sätt lutade så att alldeles för mycket billiga pengar hamnade på amerikanska finansmarknaden. Nu gör jag en väldigt så förenklad beskrivning här. Så att amerikanerna kunde låna alldeles för lätt, och de köpte hus vilka gjordes till den här typen av liksom ganska galna finansiella produkter som orsakade krisen, men de finansiella produkterna, enligt det här sättet att se på saken, hade inte skett utan de globala obalanserna, för då hade inte funnits så mycket billiga pengar i USA. Så att man kopplade liksom den alldeles för ivriga finansiella experimentlustan i USA innan 2008 till den här väldigt det här väldigt grundläggande förhållandet i världsekonomin som var den här obalansen mellan Kina och USA. Och sen en del som inte håller med, andra ekonomer som har sagt att men det där var bara dumt finansiellt risktagande och man ska inte koppla det till de här obalanserna på det sättet. Men den diskussionen fanns ju onekligen. Ja, och det är väl ingen som hävdar att det var den största orsaken. Nej. Men det är ju svårt att säga att det inte, att det inte var en faktor. För att det som händer när det finns väldigt stark vilja att köpa, alltså när de trycker ner räntor, nu var de inte så låga som de sen blev. Men ändå, det som händer är ju att det blir ju liksom den här jakten på avkastning, och det är därför som man har varit orolig under nollräntemiljön då, att det skulle dyka upp liknande grejer.
Alltså, investerare blir mer och mer riskbenägna för att man får ingen avkastning på obligationer, på statsobligationer då, som är den riskfria räntan. Och då söker man sig till saker som till slut blir riskabla och riskerar hela systemet. Lite så att det finns ju absolut, det var ju en del av förklaringen men kanske inte huvudorsaken. Det hade gått att undvika genom kanske annan reglering eller annat beteende från olika myndigheter eller näringslivet. Sådär. Ja, nej, det var många som... Många bäckar små. En del stora, en del små. Men det var en del av miljön. Men poängen jag försöker göra är att det var en diskussion som handlade väldigt mycket om kapitalflöden som en effekt av de här globala obalanserna. För mycket billiga pengar i USA på grund av förhållandet mellan USA och Kina i världsekonomin. Men nu, idag när man pratar om globala obalanser den här veckan vid Genèvesjön i orten som jag inte ska försöka uttala utan din hjälp, då är det ju inte bara den frågan utan det är också precis det som du var inne på, varorna. Alltså att det är inte bara, nu är det Kina som också exporterar alla de här varorna ut över hela världen som är en effekt av den här globala obalansen. Och hur ska man hantera det? Så att det är en handelspolitisk aspekt ovanpå kapitalflödesaspekten. Och sen förstås, och det här är den stora poängen, det sker ju idag, allt det här sker ju i en mycket mer geopolitiskt känslig värld. Ja, men jag skulle ju säga, precis bara för att knyta ihop den säcken, för Europa är det här mycket mer av en existentiell fråga som handlar om ekonomin och arbetsmarknaden. Vill du ha en bilindustri i Europa eller inte? Snarare än att det är risken för finansiella bubblor som byggs upp. Utan det här är ju kris. Ja, precis. Men det här är en av de här frågorna som egentligen på pappret är ganska lätt att lösa. USA måste spara mer, betala av på sitt underskott. Kina måste skaffa sig lite bättre sociala skyddsnät så att kineserna konsumerar lite. Och Europa måste skaffa sig eurobonds, Claes. Gå till obligationsmarknaden, ta det här stora lånet och investera i sin industri. Då har du fixat teoretiskt de globala obalanserna. Löst av Katrin här och nu. Ja, med en minut. Inte självklart, för att det är inte så... Alltså, det som har gjort att Europa får nu en obalans mot Kina, det är ju framförallt att vi inte lyckas exportera till Kina. Snarare än att vi lyckas ju inte heller konkurrera i sektorer som vi tycker att vi borde konkurrera. Precis, typ batterier och bilar. Och, just det, så att då ska staten in och subventionera då tysk industri. Ja, eller ta ett lån. Ta ett lån, gå ihop, gå till obligationsmarknaden och sen börja investera i europeisk industri. Och sen om det här sker samtidigt som USA sparar mer och Kina skaffar sig sociala skyddsnät och börjar konsumera mer. Om alla bara gör som jag säger samtidigt så har vi fixat det här. Ja, jag tror att det är lite mer komplicerat. Vi går vidare. Nu har vi har presenterat lösningen. Den är inte så svår att komma på, men den är väldigt, väldigt svår att genomföra. Och om den är önskvärd att genomföra, det är en annan fråga. Apropå Europa, vi pratade förra veckan om Europas oro över sitt beroende av amerikanska techbolag, eller hur? Minns du det? Och vips, när vi hade pratat färdigt om detta så materialiserades inte bara vår oro utan även framförallt Ursula von der Leyens, EU-kommissionens ordförandes oro väldigt, väldigt tydligt i verkligheten. Anthropic, amerikanska AI-bolaget, stängde ner sin senaste AI-modell efter ett beslut från Vita huset att den bara får användas av amerikaner. Claude Fable 5 stängdes ner. Det var ju precis det som EU oroar sig för. Ja. De trycker på knappen. Nej, men det är därför man vill ha AI-bolagen på hemmaplan. Ja, precis. Så att det här är ju ett bra... Och där, apropå eurobonds, investera, skaffa dig AI-bolagen på hemmaplan. Hur svårt kan det vara? Nej, men det är ju det där som är, man tänker i USA, det är kapitalismens krona kan man säga. Där vet man vad man äger och så vidare. Det pratar du också om att kineserna är mer klåfingriga. Men när det gäller den typen av säkerhetspolitik så trumfar ju staten kapitalet. Och då vill man ju veta att man har det bolaget inom sin jurisdiktion. Ja. Du vill liksom inte att europeiska sjukhus är beroende av Claude Fable 5. Nej, det skulle ju vara olyckligt. Och som så Trump bara trycker på knappen och så stänger man ner. Den situationen vill Europa inte vara i.
Igen, svårt att se vad man ska göra åt det här. Det är svårt. Så det var en stor story som fortfarande naturligtvis är stor, som handlar om just Anthropic. Men själv reagerade jag på en annan grej som gäller Anthropic. Det var en intervju med, det här är ett bolag som är lite av ett familjeföretag kan man ju säga. Det är ju 2 syskon. Dario Amodei och medgrundaren då Daniela Amodei. De intervjuades av Emily Chang från Bloomberg, och då kom det fram att det är ju han som får all uppmärksamhet. Men det här berättade om att han bara har en enda person som direkt rapporterar till honom. Anthropic fungerar så att resten av ledningsgruppen rapporterar till hans syster. Det är liksom hon som sköter den dagliga driften. Så här beskrev de det. All the leadership team reports to you. Yes. No one reports to you. That sounds like a pretty sweet job. It's incredibly freeing. It lets me do all the things that I do much more easily than I would otherwise. And she does all the work? Is that what you're saying? I'm just... Du har 3 systrar, Claes. Är det här en bra ordning? Svår materia. Känsligt. Nej, inte känsligt, men det är kanske inte egentligen helt överraskande. Nej. Alltså, om man i alla fall tänker på stereotyper. Ja. Så tänker man väl att kvinnor är bättre på multitasking och så att säga har det här helhetsperspektivet med att mannen tenderar att nörda ner sig. Men det är en ovanlig modell. Liksom. Ja, det får man hela säga. ledningsgruppen rapporterar till syrran. Och han sitter någonstans och forskar eller om man drar ut de stora linjerna. Ja, precis. Men om man tänker på då andra män som har gjort avtryck i historien som vi har pratat om, som fortfarande gör det, som Elon Musk till exempel, eller Steve Jobs och så vidare, när man tittar på hur de hanterat de här själva ledarskapsuppdragen, så finns det ju en del som Elon Musk nu hade det i och för sig gått bra för Elon Musk den senaste veckan. Det här är ju frågan, är det feature eller en bug så att säga? Ska man ha, men du antyder att Elon Musk hade gått ännu bättre för honom, eller kanske hade varit lite mer stabilt för honom än om han hade haft en syrra. Jag tror inte han har en syrra, va? Nej, han har ju en brorsa som ju också är involverad i för sig. Men... Du försöker driva någon linje om att de mest framgångsrika männen har systrar. Jag tror att det är svårt gynna dig själv. Just det. Jag tror att det är svårt att hitta data på det. Men det är väl... Nej, men det är intressant kan jag säga då. Ja, neutralt och bra. Det är intressant och bra. Jag kommer få samtal på familje-WhatsApp-gruppen efter det här avsnittet. Men för att jag reagerar ju på det här liksom lite mer känslomässigt och blir så här, vad fan. Det här... Alltså, hon har väl inte hon har väl en del att säga till om gissningsvis. Jo, precis. Men jag tycker att det här känns sexistiskt. Nu vet jag inte mer om det här än vad någon annan vet, men det känns kanske inte sexistiskt, men så väldigt typiskt att... Det var det jag var inne på. Ja, precis. Men jag vill bara... Men jag sa ju stereotypiskt. Ja, men att han får all uppmärksamhet, han är geniet bakom Claude. Men egentligen så ser det ju onekligen ut som att det är hon som sköter det här bolaget. Nej, men det är väl rimligt att tänka sig att det hade inte funkat om han hade gjort det själv. Nej. Men å andra sidan inte heller om hon hade gjort det själv. Nej, precis. Men det är också så en person som får all ära och uppmärksamhet, och det är sällan kvinnan. Ja, nej, men, så för att verkligen trycka in den poängen och skapa härlig stämning i vårt kommentarsfält som det brukar skapas varje gång som jag driver feministiska teser här. Men man skulle ju gärna vilja höra om hon skulle vilja ha den uppmärksamheten. Det är inte helt självklart. Nej, precis. Men jag vet inte det heller. Där har jag inga källor. Du har inga källor, du får skaffa dig lite källor. Till skillnad från Vita huset. På detta tema, på min tolkning av vad som pågår inom Anthropic. 3 kvinnor som var företagets egentliga motor. Det är veckans lista. Plats nummer 3, Olive Ann Beach. Det här är ett amerikanskt flygbolag som då bär hennes makes namn, Walter Beach. Han uppfattades igen vara geniet, flygpionjären.
Men det var hon som höll ihop verksamheten, skötte ekonomin, förhandlade med kunder och byggde upp i princip hela den här organisationen. Och det här vet man för att han dog 1950, tråkigt för honom. Och då tog hon över som vd för det här bolaget, då Beech Aircraft. Och sen ledde hon det här företaget i ytterligare 30 år. Väldigt, väldigt framgångsrikt, fördubblade omsättningen och gjorde dem till en av världens ledande flygplanstillverkare. Så att det var bara det här faktumet, att den här lilla detaljen att han gick och dog, som gjorde att det här så att säga avslöjade sig. Att det var hon som hade byggt bolaget. Hon hade gjort betydligt mer än hjälpt till. Så min poäng här är att det är då det visar sig. Men om mannen inte tragiskt går bort så kan den här typen av strukturer fortsätta för alltid och ingen får reda på vem som egentligen... Dario måste dö, är det? Alltså, varför behöver det gå in på Dario måste absolut inte dö. Vi önskar inte död åt någon. Nu gör vi korstecken, stänker vigvatten och allt annat som man gör. Vi önskar inte någon illa. Nej, verkligen vi inte. bara gör den här poängen att ibland visade sig vem som egentligen bestämde och kunde saker. Plats nummer 2 på listan. 3 kvinnor som var företagets egentliga motor. Från min bransch, mediebranschen, känner du till Katharine Graham? Nej. Hennes make, Philip Graham, mannen bakom The Washington Post. Han dog också 1963. Det hände många verkar som. Ja, precis. Min poäng här, det är bara då det visar sig. Och då tog hon då över företaget och skulle då bara förvalta det. Men hon blev en av 1900-talets mest framstående ledare i mediebranschen. Börsnoterade bolaget. Anställde de liksom legendariska redaktörer som gjorde Washington Post till Washington Post. Gav tidningen stöd under Watergate-affären på ett sätt som spelade väldigt stor roll för hela världen. Inte minst USA. Företagets värde ökade väldigt dramatiskt under hennes långa tid vid rodret. Och det här kommer att bli avundsjuk på. Hon blev ju nära vän med Warren Buffett som investerade i Washington Post också. Så en till sån story. Men det finns en kvar. Det finns en kvar. Den bästa finns kvar. Plats nummer 1. 3 kvinnor som var företagets egentliga motor. Berta Benz. Vilket företag kan det vara? Mercedes kanske? Mercedes-Benz. Precis. Jag skriver faktiskt, den här historien kan jag väldigt väl. Den finns med i en av mina böcker. Carl Benz känner många till. Få känner till Berta. Men han var uppfinnaren som uppfann den här förbränningsmotorn. Som så småningom blev en väldigt stor sak i världen. Men som många uppfinnare så det är ofta så att folk uppfinner någonting eller skapar någonting och sen vet de inte vad de ska använda det till. Alltså det är en sak, verkar det vara, om man tittar på innovationshistorien, att uppfinna något och sen förstå vad det här verkligen är. Det är som den här kända historien om när datormusen existerade ju redan, men det krävdes att liksom Steve Jobs gick på någon mässa var det väl, och så såg datormusen och var så här, ja men vänta, det här kan ju faktiskt användas på det här sättet. Och resten är historia. Och det var samma sak med Carl och Berta Benz, för att han hade liksom uppfunnit den här väldigt bra förbränningsmotorn och byggt någonting som ingen riktigt visste vad det var. Men hon hade den här idén och hon hade också hon hade investerat i honom. Hon hade mer pengar, investerade i honom. Så den här blev verklighet och hon hade en idé om att det här var liksom ett transportmedel. Så hon gjorde som man gör när man ska övertyga sin man om något. Hon gick upp tidigt på morgonen när han sov, snodde bilen och körde därifrån. Och körde drygt 10 mil genom Tyskland tillsammans med sina söner för att då bevisa för honom att den här bilen gick att köra så pass långt. Och det här är världens första längre färd med bil. De hade olika problem på vägen. Jag tror hon fick använda någon hattnål eller någonting för att liksom fixa någon grej på den. Och sen anlände hon honom och anlände hon dit hon ville anlända och kunde då tala om för sin man att det här funkade minsann. Men han låg och sov fortfarande kanske? Jag tror att hur lång tid tog det här? Eventuellt låg han fortfarande och sov. Så att liksom han uppfann bilen, men hon visade hur, dels investerade hon visade use caset på ett väldigt konkret sätt genom att liksom öppna garaget tid på morgonen och köra därifrån.
Vet du vem som dog för 100 år sedan? När det här avsnittet sänds? För 100 år? Nej. Ja, också en kvinnlig entreprenör. Vem? Men då kommer jag inte ihåg hela hennes namn. Wilhelmina var vd för Grand. Skulle ju kunna vara med. Men hon tror jag fick cred under sitt liv. Ja, och det fick ju en del av de här också. Inte Bertha Benz, men Olive Ann Beach och Catherine Graham. Men de fick ju cred bara för att deras män gick och dog och det då blev så uppenbart vem som egentligen var motorn. Men så är det inte i den här podden, för vi är ju båda likvärdiga. Det är uppenbart att du är motor. Vi är uppenbart 2 likvärdiga delar av ekvationen som får den här podden att komma ut och som har fått den här podden att vi ska ha en producent och vi har redaktör och vi har vi en redaktör? Vi har en producent i alla fall. Det känns som att du är redaktör. Ja, shout out Hugo. Vi har en ansvarig utgivare och vi har allmänt stöd och så vidare. Men kommer ett långt tacktal nu. Det kommer ett långt tacktal med anledning av att nästa avsnitt är vårt 100:e avsnitt. Då blir det firande och vi kommer även att svara på frågor. Så har ni några frågor som ni vill ställa till mig eller Claes om allt mellan himmel och jord kan det vara, så mejla dem till mig, katrin.kelos@efn.se. Så att missa inte nästa veckas avsnitt som är vårt 100:e. Innan dess, lyssna på Börsur. Kommer på fredagar, lyssna på Dominoeffekten. Kommer på onsdagar 2 andra utmärkta poddar, manspoddar i och för sig, från EFN. Inget fel på manspoddar. Det finns alltid kvinnor i bakgrunden som får det där att funka. Läs Finansmagasinet för att läsa längre texter om ekonomin, bland annat mina krönikor, Henrik Mittelmans krönikor. Mycket annat. Ladda ner EFN-appen och glöm inte att prenumerera på Världsekonomin. Vi är tillbaka igen nästa vecka. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.